Fredrik, några tankar efter matchen? Fantastiskt. Det är som en stor, tung börda som släpps från axlar. Riktigt mycket lättnad hela laget. Ditt första mål i Superettan mot just Syrianska som du gjorde mål mot på träningslägret. Tankar? Nej, det är klart. Man hade lite i baktankar ändå att man kanske gör det igen. Och jag hade ett riktigt bra läge som jag borde satt lite tidigare, men fick revanschera mig till slut. Vad är det som gör att ni vinner idag? Nej, det är glöd från allihopa. Vi har snackat om att nu får det vara nog liksom. Och hela laget går ut, ingen ställer ut skorna liksom. Alla kör på från början och det är det som gör att vi får poäng. Hur ska ni förbereda inför nästa match? Nej, det är bara att fortsätta på samma bana egentligen. Det spelar ingen roll att vi har en seger nu, utan vi ska tugga på och ha samma inställning. Så tar vi nästa match också. Hur tycker du att skillnaden mellan spelet Superettan och Hisings Backa är för tillfället? Det måste vara att tempot är högt hela tiden. I Division 2 så var det ett bra tempo också, men det gick ner lite ibland och dalade lite. Men här är det högt tempo hela tiden, så man måste ligga i och vara mentalt förberedd varje minut som kommer. Du har anpassat dig väldigt bra och vi tackar så mycket. Tack så mycket.